Hej, jag heter Alfred Nobel. Många känner igen mig för det var jag som uppfann dynamiten. Jag är svensk, född i Stockholm 1833. Jag har 7 syskon. Min pappa var också uppfinnare. Han var mycket sjuk. Min familj var fattig. Mamma jobbade som butiksbiträde i en New York-affär. När jag var 9 år, familjen flyttade till Ryssland. Jag lärde mig ryska. Jag gillar att jobba med kemi. Kemi är intressant för mig. Jag är uppfinnare. Jag pratar 5 språk. Jag har köpt en vapenfabrik i Karlskoga 1893. Jag har resat nästan 50 länder i världen.